Porque 33, les ekohunen o kontrollera dina svar, så vi kan börja med A. X är där med 12, är lika med 14. Så har vi, om vi har, vi ska göra 12 till 0, så har vi plus 12 minus 12, är lika med 14 minus 12. Så har vi den här är 0, så har vi X är lika med 2. Så 2 plus 12 är lika med 14. Då har vi har kontrollerat redan. B. Så har vi Y subtraherar med 16. Är lika med 18. Så negativ 16 vill jag göra till 0. Motsatsen till minus är plus eller addition. Då har vi 16 där. Plus 16 där också. Då har vi Y bara. Därför den här blev 0. Då har vi 34. Så 34 minus 16, vi har ju y minus 16 är lika med 18. Så 34 minus 16, det är också 18. C. Har vi 31 är lika med 10 minus 17. Det är det tvärtom. Det kan ni lösa direkt också. Ni har fortfarande minus 17 där. Så har vi 10 minus 17 är därmed 17. Det gör jag också på andra sidan. Så då är det här 0. Så är det 10 är lika med 48. Okej. Så om vi tar 31 är det lika med 48 minus 17. Jo, det är det. Så det är rätt. Den här lösningen är rätt. Kan ni inte se det på det sättet som jag gjorde? Så man kan byta platsen på dem. Kan skriva om den här på det här sättet. Vi tar en annan penna. T minus 17 är lika med 31. Och sen ni kan göra exakt samma som jag gjorde här. Så T minus 17 plus 17 är lika med 31. Och sen läser ni, det blir T är lika med 48. Vi tar en annan penna där för att läsa D. Så har vi 100 är lika med R plus 15. Som jag så, man kan byta, man kan göra så här. R plus 15 är lika med 100. Så där är, subtraherar vi båda led med 15. Därför jag vill göra den till 0. Och gör jag också på andra sidan. R är lika med 85. Så 85 plus 15 är också lika med 100.